Boken på arbetsplatsen, del 2. Vart styr folkbiblioteken? Lena Kallenberg. Vart styr folkbiblioteken har jag satt som rubrik. Och det kan man ju med fog säga att det är både hit och dit. För det är nämligen helt beroende på i vilken kommun som vi är bosatta i. På biblioteket i Ystad och inte bara där. Där har man särskilt anställd personal för att serva företag som vill etablera sig i kommunen. Och i Nacka, ja, där tror man på spel på biblioteken. I Täby och i Vallentuna inför man just nu avgifter för fjärrlån. Och i Krokom, ja, där anordnar man dans på biblioteket. Och i Helsingborg, där har man anställt en strategisk utvecklare och gått mot trenden. Och ökat sin utlåning. Så olika ser det ut idag. Avsaknaden av ett samlat politiskt grepp om biblioteken har lett till mycket kraftfulla nedläggningar av filialer, av bokbussar i majoriteten av våra kommuner. Och till det kommer då inskränkningar i öppettider som har gjort att boklånen ju minskar och besökarna har blivit färre. Och det är inte konstigt då att mätningar visar att läsförståelsen sjunker. Sedan 1990 är det 400 filialer som har upphört. Ändå säger över 80% av svenskarna att man har ett mycket gott förtroende för biblioteken och stödjer att det finns en bibliotekslag. Det finns anledning för arbetarrörelsen och för oss alla att dra sig till minnes hur folkbiblioteken kom till en gång i tiden. Och i Stockholm så var det så här att det var en sammanslagning just av några fackföreningsbibliotek. Då bildade Stockholms arbetarbibliotek 1891-92. Det skedde i ett mörkt litet krypin på Svartmannagatan i Gamla stan. Trots motstånd så växte den här verksamheten väldigt snabbt. Och allt fler fackföreningar de anslöt sig och boksamlingen ja, den växte. Kulmen för den här verksamheten den skedde under storstrejkens år. 1909 registrerade man hela 173 556 lån. Trots att man hade öppet 11 timmar om dygnet så ringlade köerna vid utlåningsdiskarna. Och år 1927 så överlämnades arbetarbiblioteken till den nyöppnade Stockholms stadsbibliotek. Det går naturligtvis inte att skruva tiden tillbaks. Men idag kan man dra en parallell faktiskt. Idag står vi åter med nymornade arbetsplatsbibliotek, beroende av frivilliga ombud. Men arbetarrörelsen måste på nytt inse betydelsen av bibliotekens roll i lärandet. I ett land där en femtedel av grundskoleeleverna inte läser böcker på fritiden. Där majoriteten av LO-fackens medlemmar aldrig öppnar en bok. Torbjörn Lundgren, Dyslexiförbundets mediaprojekt, Allmänna arvsfonden.